Hej och välkommen till ett samtal med Linnea Sjögren från Katskalott. Ett företag på västkusten som jobbar med tång. Det här är otroligt spännande. Nu ska vi prata en kvart om tång. Linnea, jag funderar på vad gastronomi och tång, vad har det med varandra att göra? Väldigt mycket skulle jag vilja säga. Det är en ny råvara som intresserar kockar väldigt mycket, speciellt. Det är nya smaker, ny textur bland annat. Men när jag tittar på er hemsida så är det väldigt mycket artiklar om medicinsk forskning och tång. Det är inte så mycket om gastronomi. Nej, vi har väl inte hittat så mycket om gastronomi just där. Det finns faktiskt en artikel som vi inte har lagt upp ännu där det är från Grythyttan. Ett gäng studenter som har gjort en undersökning av olika tångsorter och smakerna. Så det kommer snart. Men att vi har så mycket medicinska artiklar, det beror på att vi får faktiskt väldigt mycket frågor om det är farligt att äta tång. Och det är därför som vi lägger upp den här forskningen. Så att istället för att vi står och tycker och tror så visar vi vad forskare säger. Om det är farligt eller om det har vissa hälsobringande egenskaper, vilket det har då naturligtvis. Men alltså, vi är inte, i vår gastronomi är vi inte vana att äta tång, men om man tittar runt om i världen så ser situationen annorlunda ut. Kan du ge oss en överblick? Var äter man tång och var äter man inte tång? Helt riktigt, vi är ju efter det här i Sverige när det gäller det här med att äta tång och alger. Japan har ju hållit på med det här i tusentals år. Förutom Japan så är det överhuvudtaget väldigt vanligt i Sydostasien. Och sen har vi Island naturligtvis, sen Egil Skalla Grimsons saga till exempel, där finns det en tång. USA, Irland, Storbritannien överhuvudtaget, Frankrike. Det är länder som har en lång tradition av att äta tång. Och nu, du upplever nu att du får ett intresse från kockarna. Nu är vi här på Smaka på Stockholm och du, Frida Ronge bjuder ju på tång i alla sina rätter. Men känner du att du har ett intresse med dig? Jag har ett intresse med mig från kockarna, menar du, eller? Ja, just att du får det stödet för din utveckling i företaget. Absolut, och det är ju extra roligt tycker jag att jobba ihop med kockar och få inspiration till vad man kan göra med tången. Om jag berättar för kockarna hur tången beter sig som råvara i olika situationer så kan de gå loss från den punkten och labba ihop någonting som är jättespännande som inte jag hade kunnat göra. Det är kul. Nu, när jag går ut på hemsidan så pratar om vildtång. Nu får du berätta om vildtång. Vi plockar alltså tång. Precis, vi plockar tång i norra Bohuslän och då är det vildtång så att säga. Och det betyder att den inte är odlad utan den helt enkelt växer i havet. Och det är den vi plockar. Det är nämligen så att man får inte lov att odla tång ännu i Sverige. Men det kommer att komma lagändring så att om 2-3 år så kommer vi att se tångbönder längs med västkusten. Tångbönder, det låter ju jättespännande. Men tången, är det i strandremsa, är det mellan land och hav som man hittar tången? Är det på djupare vatten? Var hittar du tången? Det hittar man från vattenbrynet och ner till, och vi plockar ner till ungefär 2 meters djup. Vi plockar inte djupare än så. Man behöver inte dyka med tuber för att plocka tång. Det kan vara kul att veta det. Det går bra att snorkla. Men det är ju skönt att veta, men när plockar man tången, det är väl också skönt att veta om man är frusen utav sig? Det gör man på våren och försommaren helst. Då är den så finast, ja, och på västkusten också, tyvärr. Så är det. Då går vi in och till lite tångkunskap här nu då. Hur många olika tång, hur säger man, tångar? Tångsorter säger jag. Tångsorter, ja. Och hur mycket alger har vi som, utav olika arter som du skulle kunna skörda och plocka utav? Vi har ju flera hundra olika algsorter i Sverige. Någonting på 300 har vi. Men de som vi plockar än så länge är 10-12 sorter. Det finns ingen alg som är farlig eller giftig i Sverige, gör det inte. Men det finns någon som smakar äckligt eller som har en obehaglig struktur. Som till exempel fintrådiga alger. Men 10-12 olika algsorter. Och alltså, lever de i kolonier? Alltså, är det områden där det har mycket och sen har det vissa biotoper som passar de olika? Så du vet var du kan hitta de olika arterna. Det där är en sån grej som vi har lärt oss av att hålla på med det här. Att vi kan se liksom var det möjligtvis kan finnas
tång och vilken typ av tång det möjligtvis kan finnas. Och sen är det bara att gå dit och titta, för det är inte alltid man är säker heller. Men de har sina olika liksom, lokaler som de vill vara på, växa på. Så är det. Så att, men om du får en beställning på en art, går ni ut och hämtar eller har ni lager eller hur hanterar du? Vi försöker ju ha lite torkat på lager, det gör vi. Ibland så tar det slut naturligtvis, men annars om vi får beställning på färsk tång så ger vi oss ut helt enkelt och försöker få tag på det som de vill ha. Och då vet vi ungefär vart vi ska. Och vi vet liksom hur långt ut vi måste komma och beroende på vilken säsong det är och så vidare. Men då, utav de här 10 arterna vi talar om då, det är olika säsonger på dem? Ja, lite grann olika säsonger, men de flesta tångsorterna är som finast på våren och försommaren. Och sen så finns det några som är bra på hösten också och någon enstaka som man kan plocka på vintern. Vintern är riktigt, november, december, januari är en riktigt låg säsong. Det här är jättespännande. Om vi nu tar, och det är 10 arter, 10 olika smaker. Är det så? Ja, i princip. Är det distinkta upplevelser, skillnad på upplevelser när man äter dem? Lite olika upplevelser är det faktiskt. Vissa kan vara lite söta i smaken och andra kan vara lite peppriga till exempel. Och rent allmänt så är tång ganska dov smak på. Lite jordig smak och lite lätt mineral också. Men sen ändrar de sig fullständigt när de är torkade eller tillagade. Det är väldigt spännande. Så att färska, råa, så smakar de helt annorlunda än vad de gör torkade. Jag fick prova här en tång, alg, som Frida gjort friterat, en ljusgrön. Som hade lite, var väldigt, en fantastiskt god smak. Vad var det för en? Det var en tångsort som heter rörhinna. Och den växer precis i vattenbrynet, högt upp alltså. Och den heter på lite äldre svenska tarmtång. Men det har vi valt att inte använda för att vi tycker att det låter lite äckligt. Men det är verkligen inte äckligt, det är jättegott. Och den är så fin och vacker också, alldeles ljusgrön. Ja, det var ju fantastiskt god. Det fanns lite smak av tryffel och alltså väldigt komplex. Men alltså det här, när vi tittar på de här havsväxterna så har vi mycket av det som man kan umami i dem också. Ja, det stämmer. Och umami-smaken den utvecklar sig speciellt när man torkar dem. Det är ju också bra att veta det. Men nu har du infört en helt ny del, helt ny produkt, eller en rad produkter då från havet som vi introducerar i Sverige. Ni har inte drivit företag så himla länge. Hur länge då? Nej, vi har hållit på sedan ungefär januari 2014 faktiskt. Innan dess så tog vi några månader för att förbereda oss. Vi läste lite marinbiologi, vi läste på om tång och så vidare. Och så startade vi där i januari 2014. Varför gjorde du det? Man kan säga så här att jag var lite trött på det jag gjorde faktiskt. Jag kände att jag ville ha någonting nytt kreativt att göra som gav mig mycket energi igen. Och det har du verkligen gjort med råge. Så himla kul. Vad gjorde du innan? Jag jobbade som bibliotekarie på universitetet i Göteborg. Och det var ju för sig också ett jättebra jobb, men jag kände ändå att jag ville göra någonting annat. Låter som ett spännande förändring av livet. Mm, det var det verkligen. Och vi har flyttat också. Vi såg upp oss och sålde lägenheten och flyttade till Grebbestad där vi har tången då. Så vi kommer närmare tången och kan driva vårt företag. Så jag jobbar med företag på heltid sedan 1 februari. Eller jag jobbar med det på 200% kan jag säga. Och vad är visionen att företaget ska ta vägen? Ska utvecklas? Ja, vi skulle nog vilja jobba med det bägge två. Jag och Jonas Pettersson. Vi har det tillsammans. Och sen så skulle vi också vilja ha någon eller några anställda också. Men alltså det här, vi pratar om att du vill komma upp i några miljoner omsättning på tång. Ja faktiskt, vi skulle ju, vi har som mål att ha 3 miljoner omsättning faktiskt, om 5 år kanske. Vad kul, nu blir det här väldigt poppis, vi ponerar nu att det här blir väldigt poppis. Vilket jag förstår att det är alla förutsättningar att bli. Kan man bygga upp en produktion i eran och sen kommer det konkurrenter som också vill göra samma sak? Kan vi se framför oss att det här kan skördas och nyttjas på ett hållbart sätt? Det har vi att förhålla oss till framöver. Det kan ju vara en lite lurig fråga det där. Det där är ju någonting som vi liksom är extra måna om.
att lära ut hur man ska göra det här på ett hållbart sätt. Alltså att man klipper och skär av de bitarna som man ska äta så att man inte skövlar och rycker upp. Man måste främja återväxten, det är så viktigt. Men det är också så att ska man ha en riktigt stor produktion så är det ju egentligen odling som gäller. För det är då man kan få ner priset också. För det här är verkligen hantverk att hålla på med det här. Man sitter och klippa av små bitar och sådär. Men passar alla då de här arterna ni håller på med att odla eller det andra ni strävar efter som man då kommer jobba med? Vissa av dem passar att odla. Som sockertång, havssallad, purpurtång till exempel. De vet ju att de går bra att odla. Och det är någonting som redan hålls på nu med på försök. Projektet Seafarm, en kärna marinbiologiska station på Löfvencentret i Strömstad. De håller på med detta i samarbete med ett antal universitet i landet. Så du kan se framför dig en produktmix mellan odlat och vildplockat? Jag tror att vi kommer också ha det inom kort faktiskt. En mix av odlat och vilt. Men vad man kan säga, jag tycker jag hör det när du säger det också. För det finns en sån här diskussion när det gäller nu när vi blir allt mer intresserade av det vilda. Urter och även i skog och på äng. Att ska man ge sig ut och plocka och bygga upp ett företag kring det så ska man ha kunskap så man inte föröder det som man ska leva på. Självklart, verkligen. Och det är någonting som vi lär ut till privatpersoner som går kurser hos oss. Det här med att de kan hitta sina små plockställen och sen ta hand om dem som små kolonilotter i havet. Det är så man gör med att man hittar ett bra kantarellställe. Man tar ju inte bara rycker upp allt, man vill ju komma tillbaka. Vilken fantastisk bild du målade upp där. Små kolonilotter i havet. Jag blev jätteförtjust. Eller hur, att man vill ha det? Ja, jag vill gärna ta det. Alltså. Det var en jättefin bild. Vilken är din favorit tång? Alg? Egentligen så tycker jag att det varierar beroende på vad jag vill göra för någon mat. Men rent allmänt sådär så tror jag nog att vi kan säga att sockertången är det bara för att den är så allsidig. Du kan göra så mycket med den. Du kan ha den i bröd, det är jättegott, torkat, malt i bröd. Och du kan äta den rå i princip, steka den lite lätt och man kan pickla och så vidare. Ja, det finns mycket att göra med den. Då tar vi och försöker, går du få tag i sockertång för oss? Ja, jo men det gör det. Och den är ju fin från februari och fram till början av juli ungefär. Om jag vill köpa det idag, var går jag då? Här i Stockholm? Smerigo och Sorunda. Ja, okej, de har det. Mm. Och vi kommer börja sälja via Smögens fiskaktion här nu också. Oj, det är kul. Ja. Det är riktigt roligt. Ja, det är liksom en sån ny era när det gäller fiskhandlare i Sverige, fiskaktioner. Ja, det är ju väldigt spännande. Ja. Det blir så att de får nog lära sig något nytt också. Tack snälla för ett jättespännande samtal och lycka till nu med företagsutveckling. Tack så mycket. Tack.